Det ligger ingenting kvar, typ som... En hjälm, en level 1 hjälm går ju väldigt fint. Ligger en VSS här, men jag tror att det är bättre utan. En VSS, men den Ja. jag tar Vad ska han få gå i alla fall. träffade jag honom? Ligger den i ditt hus eller? Nej, den låg mitt Åh! ute. Alltså, ser ni avståndet eller? Vart var den, Niklas? Vart var den? Här. Alltså, du Här inne. måste ju spara det där. Den var På sick. mig. Yes, tack. Den var så jävla sick. Groovy. Alltså, det där var det sjukaste crossbow-skottet jag gjort i hela mitt liv. Jag vet inte, det måste ju vara... Se, de är vid... 300 meter? Ja, drygt 200 i alla fall. Sparade du det där? Fan, jag ska Ingen har försöka skjuta sett dem. en level 1 igen. Nej, tyvärr inte. Jag fick honom. Fler mot stranden där. Nu är jag som en tändare. Ja, det var jag.